Så då är det en dag kvar tills VM drar igång. Här sitter vi och äter fin lunch. Hur var din kapresesallad, Backe? Ja, den var alldeles okej. Okay. Kanske lite för liten. Ja. Men det är bra, det är en bra lunch. Lund, hur var din wrap, din kycklingwrap? Fina grejer. Ja. De var mycket bra. Mm. Jag ska inte klaga, det här hotellet, det är här Backe ska bo. Han ska flytta in här. Han ska uppgradera. Jag tar en uppgradering. Hur ska du snacka in det här då? Jag har kontakter. Backa och kontakter, men det är fint folk som sitter här. Bland annat Oliver Kahn sitter där borta. Jag ska se om man kan se honom. Springfilma lite grann. Där sitter Oliver Kahn. Vad tycker du om honom, Backa? Det tror inte jag lämpar sig att jag uttalar mig om det. Nej, men det var en fantastisk målvakt. Sen är det ju, när det gäller målvakter, de är lite speciella. Mm. Och i Lund och jag pratade lite om, de flesta kommer väl ihåg lite, hans döste med Jens Lehmann också. Så. Mm. Sen får man bilda sin egen uppfattning. Ja. Oliver Kahn, som vi konstaterar, har en väldigt ung och snygg fru i alla fall, där borta. Nu vet man inte om det är hans fru eller inte, men vi hoppas att det är hans fru. Det vet man inte, man fick aldrig lägga ut sådana vi såg på Expressen om man inte visste att det var 100% att det var någon som satt med sin fru. Så att det förstår för dig att det är hans fru. Ja, okej. Okay. Vi kan konstatera att han har i alla fall väldigt snyggt sällskap här. Har du tryckt in?